Det stannar vi just det året, 2011. Den där succé-säsongen, Alec, där guys spelade i Allsvenskan, huserade där och inte bara spelade utan gjorde det hur bra som helst. Slutade alltså femma 2011. Vilken resa. Ja, vi hade, fick en riktig träff där med mycket, mycket bra fotbollsspelare, bra ledare runt omkring. Så att, ja, grym säsong var det faktiskt. Kändes konstigt när det tog slut. För man ville hålla på och spela hur länge som helst, för det satt som en smäck. Och just den här matchen var ju också ganska speciell. Dels för att du hade mindre skägg och var något kanske fräschare, även om du är snygg då också, Alec. Ja, men det var speciell. Ja, det var det. Det var sista matchen mot Syrianska och lite folk på matchen och jag kunde faktiskt ropa till. Vi fick ett inkast nere i hörnet där som var första målet. Och då ropade jag typ till Tamandi, kasta du så skarvar du Erik Johansson som han hette då, Erik Berg. Och så springer du in Romario och så var det precis så. Och då tänkte man, varför har vi inte gjort det här förut? Men så enkelt. Men ja, det var lite rolig anekdota faktiskt. Det var så riktigt. Och ni slutade femma i Allsvenskan. Och sen så har det hänt en del fram till 2021. 10 år senare alltså. Då var ju inte du där, men då åkte klubben ur Superettan ner till Division 1. Ja, det var mörkt. Ja, det var tungt att se hur det liksom sakta men säkert så att säga gått längre och längre ner. Sen är jag en som aldrig brukar tycka att det är okej att åka ner och ta en ny start. Men frågan är om inte det här var det bästa som kunde hända för guys. För att man gör en otroligt bra, fin säsong förra året. Man vinner mycket matcher. Supporterna får liksom en annan typ av hopp och tro inför den här säsongen. Så att jag tror att det där var faktiskt det bästa som kunde hända för en ny start helt enkelt. Och då har de har fått slussa in unga spelare utan en massa press utifrån. Och de har fått vinna matcher och sådär, kan de ha gjort dem gott. Ja, absolut. Och Kenneth Gustafsson som jag tränade nu, assisterande, har ju också liksom sagt att det är viktigt med det hårda jobbet och det är viktigt att veta vad guys är när man kommer dit, för det går inte att bara tro att det är som vilket lag som helst, utan det krävs mycket av spelarna och otroligt mycket supportrar hela tiden, så att man måste vara hårdhudad för att lyckas i guys. Tittar vi till var guys står idag till den här säsongen, vad de har tappat och värvat. Ja, här har vi några spelare de har tappat då. Emin Grozdanić är tungt tapp där, men fått in en del pengar med Harun Ibrahim-försäljningen till Molde. Och tittar vi till nyförvärven, ja, mycket spets där. Exon Binako bland annat. Men även Alexander Ahl Holmström som har flyttat till andra sidan motorvägen. Ja, ett jättebra nyförvärv för guys på alla sätt skulle jag egentligen säga. Det är ju en sån här spelartyp som inte finns så mycket längre, utan det är ju liksom en stor centertank eller vad man ska kalla. Men han är också bra i djupled. Här gör han en jättebra löpning och så kommer han fri där. Han är vild, drar iväg och är inte kvick, men han är lite mer så snabb. Men sen de här målen där, det är de man verkligen gillar. Det är mittbackar och målar på hela skiten ska in bara. Det är sånt man vill se. Och rörelsen nu här sist mot Östersund, jättebra, men fick inte riktigt till slaget för den avslutningen. Men det är ju en bra uppspelspunkt. Lätt för Gars att hitta upp till honom. Kunna flytta upp med sina tekniska spelare som är duktiga offensivt. Så att han är jätteviktig för det här Gars-laget. Tittar vi till frånvarolistan idag då, bara Axel Henriksson som är frånvarande. Och det gör att startelvan ser ut som följer. Samma elva som i premiären då. Så inga förändringar. Det har ju varit lite frågetecken lite här och var. Men samma elva alltså. Alexander Ahl Holmström fortsatt längst fram från start. Och där bak då får Filip Bäckman fortsatt förtroende i mittlåset tillsammans med Axel Norén. Vänsterfotad mittback. De växer inte på träd. Nej, alltid intressanta. Och som vanligt i Gais egentligen så är det ju mittbacksidan som man är starkast på. Så åker man upp till Gaisgården och tittar på alla juniorlag och sånt, så är nästan alltid mittbacken bäst. Så här har man ett, ska man säga, många bra spelare, så det är en tuff position att ta ut, men han har varit väldigt självklar. Ja, det har gått fortfarande någon uppflyttat till A-laget och nu startman. Vad är då nästa steg? Nästa steg är att fortsätta spela så mycket hela året liksom. Få så många starter som möjligt och bara kämpa på och utvecklas. Den här startplatsen har du ju tagit nästan för att du har gjort det så bra. Vad är det du har gjort bra, känner du själv? Nej, jag har varit rejäl hela tiden i alla dueller och vågat spela mitt spel hela tiden.
inte tvekat att ha tagit för mig. Hemmapremiär då här på Bravida. Det blir ju speciellt seriepremiär för din del också, för guys. Hemmapremiär. Ja, exakt. Ja, nej, men det är kul. Det ska vara mycket folk har hört och det är bara roligt. Hoppas få med 3 poäng också. Vad blir viktigt? Det är viktigt att hålla oss till vår spelidé och tro på den hela tiden och kämpa hela tiden. Så kommer vi lösa det.